Goddagens, Niklas är här. Vi ska titta på hur man gör en hjärnfarm. Jag får fortfarande frågor på hur man gör en hjärnfarm. Så att nu ska vi gå igenom det enkelt och snabbt här. Du behöver två stycken bybor. Det är tillgängliga. Sedan behöver du en yta som är 20x20. Helst platt. Jag rekommenderar att den är platt när du börjar. Så nu kör du ut 20x20 åt varje håll här. Sen så ska vi ha detta tre block högt. Så nu bygger upp detta. Sådär. Nu har du byggt upp 20x20. Också tre block högt här. Det man ska göra i nästa steg här nu är att sätta ut på varje sida ska man sätta ut 3, 4, 5, 6 dörrar där. Och från det här hållet tar vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och då kommer det bli i mitten här 2, 3, 4, 5, 6 block. Så vi fyller igen på det där viset. Nu ska vi repetera detta på de andra sidorna också. Så det innebär alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och så tar vi från andra hållet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och sedan så blir det 6 block i mitten där som vi också fyller igen. Så repeterar vi detta och gör det på de andra sidorna också. Sådär, då har vi grundkonceptet klart. Vi kommer alltså skapa en by här som har 6 plus 6, 12 stycken dörrar på varje sida. Det blir 48 dörrar totalt. Och det innebär att farmen totalt kommer att ha ungefär 16 bybor. Byborna kommer att befinna sig i behållare här bredvid. Och det sätt jag brukar bygga på är 4 block ut på det där viset. Och sen så längs de här 6 blocken här där det inte fanns dörrar va. Det är viktigt här nu att vi inte täpper igen dörrarna från utsidan. Utan dörrarna ska ha fri sikt utåt här. Så de har tillgång till solljus här. Och det är en viktig grej i sammanhanget. Så, sen så är det jätteviktigt också att man sätter in belysning. För att nu ska vi in byborna här sen och vi vill inte att det ska födas zombies inne hos dem. Sådär, vi ska bygga likadana behållare till de andra också, på de andra sidorna också. Men innan vi gör det så ska jag visa att vi ska bygga ett golv här också. Som kommer att vara på det här viset. De kommer att täcka över halva dörren här som ni ser. Och det är alltså så att de här järngubbarna som kommer att födas i järnfarmen här. De kommer alltså födas på det här golvet här nere. Eller på det här golvet som jag nu bygger här uppe. Så låt mig fylla i det här, hela det här golvet. Och bygga färdigt de andra 4 behållarna till byborna. Då har vi 4 behållare för byborna klara. Vi har golven klara här. Nu ska vi sätta upp ytterligare ett lager här med en kant. För att sedan så ska vi nämligen fylla på med vatten här. Och då krävs det ju en kant här som vi kan, inte vattnet rinner ut. Och som vi helt enkelt kan luta vattnet mot så att säga. Så låt mig fylla igen här. Och jag kan redan nu säga medan ni tittar här på att jag gör detta. Att det svåraste att bygga en järnfarm. Det är att få byborna på plats. Så att ni kommer ägna säkerligen flera timmar längre tid åt att få byborna på plats. Jämfört med att bygga själva järnfarmen. Se därför till att göra det smart från början så att ni enkelt kan få byborna på plats. Sådär, nu har vi en ram runt omkring här. Det vi gör nu är att på längs ena sidan här så fyller vi på med vatten. Och är man nu inte i kreativt läge som jag är utan i survival läge så vet ni att man kan sätta på varannan och så kan man plocka upp vatten för att från därför det blir en oändlig vattenkälla emellan helt enkelt. Så, på ena sidan och så på den motstående sidan här så fyller vi också på med vatten. Och då kommer vi helt enkelt att få vatten som rinner in mot mitten här. Det vi gör nu är att på de här två där det inte finns vatten så häller vi på vatten där. Och sedan häller vi på vatten där. Och då ser ni att det blir ett litet lagom hål här i mitten. Det hugger vi ut. Och sen så går vi ner här och tittar på alla de monster som redan har fötts här. Det kommer dock inte födas några monster här sedan.
Det kan ni vara helt lugna för att det är helt enkelt så att vattnet på golvet här förhindrar ju att det kommer att födas monster. Och det finns en de lite olika möjligheter naturligtvis att zombies och så kan lura sig hit, och det får ni hantera på bästa sätt beroende på var ni har byggt där farm helt enkelt. Sådär. Och så likadant här, så blir det ett hål i mitten. Så här går vi ner. Ni ska helst gå ner en, i alla fall en 5-6 block någonting. Gärna lite till. Där ni sedan ska ta hand om järngubbarna. Så de dimper ner där. De tar ingen fallskada, men de ska hålla sig lite borta från farmen där, för att om de är för nära farmen där så kommer de att hindra att det föds nya järngubbar nämligen. Sådär. Så att nu är farmen i princip färdig här va. Det som är nästa steg här nu, det är att få byborna på plats. Och saken är den att ni ser här, det kommer hjärtan här nu. Det faktum är att de står tillräckligt nära de här dörrarna för att de ska bli aktiva då. Och så att då tycker de att oj, här fanns massor med dörrar, då ska vi producera fler bybor. Det ser nästan ut som jag har tappat bort en bybo här också faktiskt. Nej, det står två stycken. Och det ser lurigt ut när de bara står på en position sådär. Så saken är den att nu så ska jag visa hur man gör med hjälp av räls här då. Det är det sättet som brukar vara det lättaste faktiskt då. Sådär. Och det man gör här då, det är faktiskt att man sätter glas där. Och sen så sätter man då räls på det där viset. Kanske sådär. Och så ska vi se. Nu ska vi bara göra lite så här. Time set day. Så att vi får bort de här, så att vi inte blir störda här. Det kommer vi bli ändå naturligtvis. Så ni ser här nu, nu står de in i 1x1 ruta här då va. Och då kan man köra in en vagn här hoppas jag. Och sedan så ska vi då knuffa upp dem i ett bås. Och sedan så låter man dem vara i ett bås här tills man har fått fler bybor. För saken är den att det går som långsammast att föda upp nya bybor när de bara är två stycken. Så därför vill vi gärna ha lite fler. Så naturligtvis så fungerar det inte det här den här gången. Då får vi se om vi kan kanske göra så här. Nej. Då får man, det är som sagt, det kommer att vara verkligen tålamodsprövande det här då för er va. Vi kan ta och göra så där, så kanske man kan få någon av dem att studsa i där. Sådär. Det hjälper om man har lite power rails tillgängliga också. Sådär. Så knuffar man då sedan in dem. Och som sagt, eftersom man då satt det där glaset där så tar de ingen skada. Det kan de åka igenom där utan problem va. Och sen tar man då bort den här vagnen och så kan man då förhoppningsvis ta sig ut. Man kan sätta någon steg eller någonting där så man kan själv klättra ut då. Så tar man tag i den andra. Och som sagt, det här är det som kommer ta absolut längst tid för det kan jag lova att... Nu säger här, jag är inte alltid jag lyckas heller. Det är ju hyggligt knepigt att få i de där byborna i vagnarna då. Ja, så lyckas jag knuffa iväg vagnen också. Naturligtvis. En vattenhink är jättebra att ha till hands. Nackdelen med den är ju att man sköljer bort rälsen också. När man är kreativt läge där så underlättar inte det. Ska vi göra sådär då? Ah, fick jag i honom där. Oops. Och som sagt, det där glaset är rätt bra. Så att ha en stack med glas tillgängligt när ni håller på med detta. Det säger jag bara. Och sen behöver ni en stack med jord som ni har på för att ni enkelt ska kunna transportera er. Och gärna lite stegar där också. Sen så ser ni här, det glitchar alltid ut fruktansvärt när de precis har hoppat ur sina vagnar här. Men om man reloggar då så kommer det där glitchandet att försvinna. Nu kommer de i alla fall här efter en stund då, så kommer de ju föda upp nya va.
Så det blir fler bybor. Och när de, saken är den att de lyckas inte aktivera alla dörrar, så det kommer inte födas upp 16 stycken här. Men de, när det är kanske 5 stycken, eller när det är fler än 5 stycken, så kan man börja plocka bort bybor härifrån. Man vill ju gärna ha en 4-5 stycken här. Och då gör man upp en räls till nästa bås då. Och det är rätt så enkelt gjort. På det här viset va. Och sen så gör ni lika samma procedur här då va, med glas och med räls då. Så att sedan när det är tillräckligt många bybordar. Så gör vi den där. Och sen så hoppas man på att man kan sätta dit här glaset innan de springer ut där va. Så att sen när de är som sagt är en 5-6 stycken, så kan man plocka en bybo och köra bort till nästa bås här då. Och den kommer då att lyckas aktivera fler av dörrarna, de som finns på den här sidan. För saken är den, hur fungerar då en järnfarm? Jo, saken är den att för att det ska födas järn, såna här järngubbar, så krävs det att det finns tillräckligt många bybor. Och för att det ska finnas tillräckligt många bybor, så krävs det att det finns tillräckligt många dörrar som är betraktas som dörrar i en by. Och alla de här dörrarna betraktas som dörrar, för att på ena sidan här har de solljus, direkt tillgång till skyn där uppe va. Och på andra sidan så har de ett tak här nu, som i och för sig sitter lite konstigt där va. Som skyddar dem där va, så att säga. Så att det finns solljus och det finns tak, och då betraktas de här dörrarna som giltiga dörrar i en by helt enkelt. Och ungefär för var tredje dörr så kan det födas en bybo. Nu hade vi 48 stycken dörrar, och alltså blir det 16 stycken bybor ungefär som kommer födas upp i bästa fall här då. Och vi ska försöka ha 4 stycken i varje sån här behållare. Men det är inte kritiskt, vi kan ha en i varje och sen så ha i den sista ha 13 stycken. Det spelar egentligen ingen roll. För det enda de gör, byborna, att vi har dem utspridda här, det är för att säkerställa att någon bybo står tillräckligt nära någon dörr här, så att alla dörrarna räknas ordentligt, så att vi har tillräckligt många dörrar aktiva helt enkelt. Sådär, så att nu så ska jag vänta. Det här kommer ta någon timmes tid alltså innan vi har tillräckligt med bybo, så jag kommer tillbaka. Tyvärr finns det situationer där det kan gå lite fel. Nu har jag i och för sig kreativt läge då placerat ut 2 bybor i varje behålla här. Men ni ser att det kommer sporadiska hjärtan, och sen försvinner de kvickt här, och det föds liksom inga nya bybor. Och det kan bli problem med dörrarna här och så, att de inte riktigt räknas som de ska. Och det kan vara så att man i efterhand tyvärr måste faktiskt plocka bort dem och sätta dit dem på nytt. Jag kan faktiskt ta hela raden sådär. Och så kan man prova då ifall det hjälper då. Då är detta lite jobbigare att göra då i survival-läge va. Men jag tror ni förstår principen ändå. Så vi tar och... för att då kommer dörrarna att registreras om i den här byn då, så att säga, som det är då. Och det är viktigt att alla dörrarna runt om blir registrerade. För att det är nämligen så att i mitten av alla dörrarna i den här byn, alltså servern då, eller Minecraft-spelet då, räknar ut mitten av alla dörrarna, och sen så runt den punkten så är det en 16 gånger 16 gånger 6 hög box inom vilken det föds de här järngubbarna då helt enkelt. Så att för att järngubbarna då ska födas inuti den här simbassängen då, så att säga, så krävs det då att alla dörrarna är korrekt registrerade, så att centrumpunkten blir i den där hålan i mitten av bassängen här helt enkelt. Och sedan så blir den 16 gånger 16, så här från mitten så är det 8 block åt varje håll ungefär. Och sedan så är det då som sagt, det är den här höjden ungefär va, så att det är några block ner och några block upp helt enkelt va. Så inom detta område så kan det födas järngubbar.
Och det är viktigt också att när man bygger det här golvet av solida block, det fungerar till exempel inte med is eller glas eller slabs som man sätter på nedre nivån och så vidare. Va? Utan det ska vara solida fina block som de här lerblocken som jag har använt eller murstensblock eller cobblestone eller sådär. Men ser ni, nu var det en knatte här med en gång, va? Och där var en knatte. Nu ser ni, i och med att jag bara registrerar om dörrarna här, alltså jag har stått och väntat här nu en halvtimme säkert, va? Men bara det att nu jag satt om dörrarna så helt plötsligt så blev det knattar där, va? Så saken var den att alla dörrarna var helt enkelt inte korrekt registrerade från början. Så att nu är det bara att vänta. Nu kommer det då att födas upp. Så nu vad hade vi? Vi hade 8 och så 2 knattar, det är 10. 10 stycken är tillräckligt då för att det ska bli, kan födas en järngubbe. Och titta, det har det faktiskt gjort dessutom. Och han har redan trillat ner. Han föddes alltså på det här nedre planet och trillade ner utan att vi såg det. Så då ska vi titta på hur vi ska lösa avrättningen av honom då helt enkelt, va. Och det jag brukar göra då, hoppsan. Jag brukar inte slå på dem. Det brukar vara typiskt dumt när man spelar i survival läge. För blir de sura på en så råkar man väldigt illa ut. Gör så här. Det jag brukar göra då. Det är att sätta såna här hoppers under här då. Och de vet nu hur man kopplar ihop här, så det är inget konstigt. Så att det kommer innebära att här inuti så kommer det behövas 4x4. 16 stycken hoppers. Så det är rätt så många, så att om man gör det här i sin värld då, i tidigt läge, så kan det vara så att man har lite svårt att faktiskt ha råd att göra de här hoppersen, för att 16 stycken hoppers, det blir rätt mycket järn av det, va. Så att, men när man sedan har fått sina första järnhjältar sen, så kommer det inte vara några som helst problem. Sådär, nu har vi länkat ihop dem. Så kommer man att sätta en kista här på slutet då naturligtvis. Vi har en sådan här. Så. Så att det ser jag två högt där, va. Nu ska vi ha då en liten grej. Upps, nu trillade ner en till här. Ja. Det började bli trångt här med en gång. Det jag brukar göra då. Faktum är att de är lite i vägen. Så att jag är strax tillbaka. Så ska jag fixa färdigt detta. Så där, det kan vara en god idé att sätta ett block i vägen där medan man håller på arbete, så det inte trillar ner järnhjältar under tiden eller järngubbar. Jag brukar använda sån här spindeltråd och sån här vad heter de nu? Ja, det vet jag inte. Tripwire hook heter de på engelska i alla fall. Och sedan så här uppe så ska vi sätta en sån här kolv. Och sen sätter vi ett block där. Och sen ska vi sätta en bit redstone där. Så det är väldigt enkel redstone-koppling. För att det som händer nu när järnhjältarna eller järngubbarna trillar ner här, så kommer det här blocket att åka ut. Och det här är fullt tillräckligt för att de ska klämmas ihjäl faktiskt. Det går rätt så långsamt, men det spelar absolut ingen roll. För kommer det fler järngubbar under tiden, så kommer de bara ställa sig på det blocket ovanpå och ställa sig och vänta så att säga. Så det är inga som helst konstigheter. Så låt mig nu skapa en järngubbe bara för att visa konceptet här. Men nu hittar järnblocken här och pumpar där. Hopps, fel block. Så va, så kommer de att sköljas ner här då, va. Och så ser ni då, så kommer den att klämmas ihjäl. Och anledningen då till att vi hade 4x4 här nere, det är helt enkelt för att när han dör här och järnet skvätter all världens väg, så vill vi inte att det ska fara iväg. Den ska inte fastna i blocken här runt omkring. Det är därför jag har valt den här designen. Här är det ganska säkert. Nästan alla järnblock som, eller järnklumpar som kommer från den här, de här järngubbarna, kommer att hamna i hoppers när man bygger på det här viset. Så det här är ganska så säker konstruktion. Och som ni ser, det tar en stund. Han kommer att stå där och klämmas, va? Men det spelar absolut ingen roll, va. Ni har ingen brådska när det gäller järnfarmarna här, utan ni kommer i lugn och ro att avnjuta järnet
i efterhand och helt enkelt plocka stackar med järn. Så då, det var en process där va. Så att det är liksom, låt det ta sin tid där. Det har ingen som helst betydelse. Så där ser ni. Där hamnar det. Och där var det vägen så jag inte kunde komma ut. Så nu är det bara att njuta. Och bygger man det här inom spånsjunkarna så är man smart. Nu ser ni att det springer någon här ute för att det var de som föddes här innan slängde jag här utanför tyvärr. Så att de här kommer påverka farmen så att det inte kan födas nya här nu faktiskt. Så att man får faktiskt plocka bort dem. Så att hamnar det järngubbar här bredvid så är det inte alls bra då. Sådär ja. Så att så går det till med andra ord. Det är inga konstigheter. Så att 20 gånger 20 är det alltså som gäller från början. Sen så är det 6 dörrar. 6 till båset här. Sen är det 6 dörrar till va. Glöm inte att sätta upp pumporna här så att det kommer belysning. För att vi vill inte att det ska födas zombies här inne. Det kommer att födas zombies här uppe på den här relingen här. Det spelar inte så stor roll. Så länge de inte glitchar in genom glaset då va, så spelar det inte så stor roll. Om man vill kan man sätta facklor där uppe va. Men så gör man. Och sätter in de spånsjunkarna så blir ni glada. Det kan jag lova er. Ha det bra allihopa. Hejdå.